morgon allihopa. Trevligt att se att här är så många som har kommit hit den här morgonen. Faktiskt för en dryg vecka sedan lanserades rapporten Samverkan och strid i den parlamentariska demokratin av Studieförbundet Näringsliv och Samhälle i Sverige. Och när jag i Finland brukar svara på frågan att vad är Studieförbundet Näringsliv och Samhälle för någonting, så brukar jag säga att det är ungefär en kombination av de finska organisationerna som kallas EVA och ETLA i Finland tillsammans. SNS kallat i vardagligt bruk i Sverige. Idag har vi faktiskt glädjen att ta del av huvuddragen av innehållet i en av rapportens huvudförfattare, professor Johannes Lindvall från Lunds universitet. I den här rapporten som skrivits av 5 statsvetare tar man temperaturen på hur den svenska demokratin mår mot bakgrunden av det faktum att det verkar allt svårare att bilda stabila regeringar och bygga majoriteter i riksdagen. Också allmänhetens förtroende för politiken minskar, som vi vet. Ett år före nästa svenska val så kommer den här rapporten ganska lägligt. Och rapporten kommer också i ett läge där det, man kan säga, stormar i svensk politik. Som goda rapporter ska göra så innehåller också den här rapporten som vi just hörde ett antal rekommendationer för hur den parlamentariska demokratin kan stärkas. Och jag tycker själv att de här rekommendationerna är synnerligen relevanta också för finländska förhållanden och väl värda att debatteras också hos oss. Och för oss i Finland så känns ju också de här allmänna frågeställningarna och den situationsbeskrivning som ingår i rapporten minst sagt lika angelägna. Och i rapporten citeras en person som kanske många av oss har läst under studietiden, Herbert Tingsten, som 1945 säger att demokratins centrala problem är gemenskapens bevarande trots konflikterna. Och att ett demokratiskt system förutsätter en jämvikt mellan samverkan och strid. Jag tror att det här är en fråga som vi också i Finland med vårt politiska landskap de senaste åren har haft alla anledning att reflektera över. Innan jag ger över ordet till SNS-VD Mia Horna av Rentzien vill jag påminna om att vi har höstens programkalender, tror jag finns här någonstans, ligger, ta ett exemplar. Finns förstås också på webben. Vi har en diger höst med mycket program. Nästa samhällsdebatt, vi gör ju mycket annat än samhällsdebatter också, men nästa samhällsdebatt sker redan nästa tisdag när vi tar pulsen på vilka politiska och ekonomiska konsekvenser Brexit har för Finland och Sverige. Och det seminariets språk är engelska. Idag är språket svenska, men det går också bra att ställa frågor på finska och engelska eller ge kommentarer om man så önskar. Och passa på att titta också på andra våningen på en liten aktuell utställning som vi har med den finska skulptören Kim Simonsson och Kalevala Korus smycken i samverkan. Välkomna för mig och varsågod Mia. Stort tack Gunvor, och det är otroligt roligt att få vara här, och också det här är faktiskt vårt första möte i ett etablerat samarbete nu som SNS ska ha med Hanaholmen, och som en uppföljning av det gedigna arbete som SNS lokalgrupp i Helsingfors har gjort under många, många år. Så att det är en stor ära att få vara här och också träffa så många och få lyssna till också eftermiddag eller den rapport som vi ska få lyssna till om finska erfarenheter. Gunvor har berättat kort om vad SNS är. Startades 1948, medlemsbaserad organisation. Av många ansedd som Sveriges absolut främsta forskningsbaserade tankesmedja. Vi tar fram ett stort antal rapporter, har ungefär 110 seminarier per år. Och är engagerade i många olika samhällsfrågor. Och bara en kort bakgrund till dagens rapport. Vi fick en bra beskrivning här av hur den politiska situationen i Sverige har varit osäker och instabil, och också hur olika typer av det politiska landskapet har förändrats, och hur också väljare har ändrat beteenden. Och mot den här bakgrunden så väcktes då frågan för några år sedan om tanken att det var dags för SNS att återigen ta fram en rapport om läget i den svenska demokratin.
SNS hade under åren 1995 till 2011 årligen kommit ut med rapporter som handlade om demokratifrågor och med ett demokratiråd som var ansvarig för det. Men det blev ett uppehåll, men som sagt också en fortsättning. Så att vi är jätteglada att Johannes Lindvall, en av Sveriges främsta statsvetare, tog sig an uppdraget att vara ordförande och tillsammans med fyra kollegor som jag tror du kommer ge namnen på, har skrivit den här rapporten och som ni har lagt ner ett väldigt stort arbete på och som också har fått stor uppmärksamhet. Och ni kommer göra en tour kan man säga runt Sverige med den här rapporten sen efter också idag, och ni har varit också i Göteborg och Malmö här. Så att bara kort, finansiellt stöd har vi fått från Hans och Marit Rausing, Charitable Trust Fund, Bonniers, Riksbankens jubileumsfond och Vetenskapsrådet. Vi har inga säkra pengar, så för alla projekt så får vi just pengar från olika institutioner som anser att frågorna som vi studerar och de forskare som arbetar är väldigt viktiga. Och det är den här rapporten. Varsågod. Tack så mycket för att jag har fått komma hit, att vi har fått komma hit, och tack till alla er som har kommit. Nu ska vi se, ska vi slå över till min presentation här bara. Jag har skrivit den här rapporten tillsammans med Hanna Bäck och John Theorell också vid Lunds universitet, och Carl Dahlström och Elin Naurin vid Göteborgs universitet. Sverige har varit ett parlamentariskt land i ganska exakt 100 år. Det var på hösten 1917 som kung Gustav V tvingades låta Liberalerna och Socialdemokraterna ta över makten i Sverige. Den regeringen införde sen det var under den regeringen som man sen fattade beslut om allmän och lika rösträtt för män och kvinnor. Så vi har varit en parlamentarisk demokrati i nästan 100 år. Men de allra senaste åren så har det verkat som att det inte är någon alldeles pigg 100-åring vi har att göra med. Det har varit stor oro och osäkerhet i svensk politik de senaste åren. Den nuvarande regeringen är en koalition mellan Socialdemokraterna och Miljöpartiet, och alldeles efter att den regeringen bildades så misslyckades den med att få igenom sin budget. Med anledning av det så hotade statsministern med att vi skulle få ett extra val. Men det extra valet ställdes sedermera in, eller snarare de utlyste aldrig något extra val, eftersom regeringen ingick en överenskommelse med oppositionen som kallades för decemberöverenskommelsen, som var menad att sätta upp ett antal riktlinjer för hur relationen mellan regeringen och oppositionen skulle se ut framöver. Men den här överenskommelsen höll bara ett år. Den upplöstes på hösten 2015. Och sedan dess har regeringen suttit kvar, men det har varit en fortsatt hög konfliktnivå i svensk politik. Till exempel har det varit ett väldigt stort antal så kallade tillkännagivanden under den här perioden som regeringspartierna inte har stått bakom. Det vill säga, riksdagen har vid många tillfällen uttryckt att den är missnöjd med hur regeringen styr landet utan att därför avsätta regeringen. Och den allra senaste tiden har vi haft en situation när oppositionen hotade regeringen med att avsätta ett antal statsråd, alltså medlemmar i regeringen, om regeringen gick vidare med att lägga fram förslag om skattehöjningar i sin budgetproposition nu på hösten 2017. Och det är också ett nytt misstroendeförklaringsvapen, och har inte riktigt använts på det sättet tidigare. Så det är i sig ett tecken på en hög konfliktnivå. Men egentligen inte bara i den här riksdagen, alltså sedan valet 2014 som vi har haft en orolig situation. Redan hösten 2013 så fanns det en ganska skarp konflikt mellan den dåvarande borgerliga regeringen och oppositionen om budgeten. Där regeringen ansåg att oppositionen bröt mot riksdagsordningen och budgetlagen när den stoppade regeringens skattesänkningar. Så vi har haft ett oroligt, osäkert
läge som egentligen går tillbaka till före den här mandatperioden. Vi tror att en effekt av den här oron och den här osäkerheten är att medborgarnas förtroende för de demokratiska institutionerna har minskat något på senare år. Från valet 2014, som är den här stora röda cirkeln där, och året 2015, så har vi sett den största, enskilt största uppmätta minskningen i medborgarnas tillfredsställelse med hur demokratin fungerar i Sverige, som vi har uppmätt. Medborgarna var betydligt mindre tillfredsställda med demokratin i slutet på 90-talet, när ju Sverige i likhet med Finland höll på att försöka ta sig ut ur en svår ekonomisk kris. Och det var liksom en större chock när det gäller medborgarnas syn på demokratin. Men det är ändå uppseendeväckande att vi har fått den här betydande minskningen som vi har sett nu de allra senaste åren. Mot den här bakgrunden så ville vi då göra en undersökning av hur den svenska parlamentariska demokratin fungerar, för att liksom bedöma hur allvarligt läget egentligen är. Vår utgångspunkt är då, som Gunvor var inne på, den svenska statsvetaren Herbert Tingstens idé att det grundläggande problemet i en demokrati är att få till stånd en jämvikt mellan samverkan och strid. Det är därför rapporten heter Samverkan och strid i den svenska demokratin, den parlamentariska demokratin. Det är viktigt att framhålla här att strid är något alldeles nödvändigt i en demokrati. Vi har demokrati för att vi är oeniga med varandra. Om vi alltid var eniga med varandra så skulle vi inte behöva någon demokrati. Men vissa saker måste vi vara eniga om demokratin ska fungera och fungera väl. Framförallt är det så att de politiska partierna bör vara eniga om vilka de grundläggande spelreglerna är för hur det politiska spelet ska spelas. Annars fungerar demokratin dåligt. Så vår ambition var att liksom, med ett antal olika studier försöka få fatt på om jämvikten mellan samverkan och strid är satt ur spel i Sverige. I det andra kapitlet i rapporten så skriver vi om hur partisystemet i Sverige har förändrats. Och det är för att liksom visa hur de underliggande förutsättningarna för samspelet mellan de politiska partierna har ändrats när nya partier har kommit in. I det tredje kapitlet i rapporten skriver vi om hur regeringar bildas. Det där är ett område där Sverige och Finland skiljer sig åt i väldigt hög grad, som ni kommer att se i bilderna som jag visar. Sen har vi gjort statistiska undersökningar av omröstningar i riksdagen för att visa hur partierna faktiskt samarbetar eller strider med varandra. Och slutligen har vi gjort en analys av sambandet mellan de löften partierna ställer ut i samband med valen och vad de faktiskt sen gör när de får makten. Så jag tänkte helt kort gå igenom några av huvudpoängerna i de här olika delarna av undersökningen innan jag sen kommer fram till vår, så att säga, diagnos på den svenska parlamentariska demokratin. I likhet med de allra flesta länderna i Västeuropa så har Sverige fått fler partier de senaste 50-60 åren. I den här figuren använder vi ett mått som statsvetare brukar kalla det effektiva antalet partier, vilket är ett mått som inte bara tar hänsyn till hur många partier som sitter i antalet partier högre än i en riksdag där det finns några jättestora partier och ganska många små partier. Det är för övrigt förklaringen till att Sverige och Finland hamnar olika i den här bilden. För att det sitter egentligen lika många partier i den svenska riksdagen och den finska riksdagen, om man bara ser till det absoluta antalet. Men i Finland så är de politiska partierna mer jämnstora än i Sverige. Men Sverige har alltså fått fler partier och tillhör nu en grupp på 6-7 länder i Europa som har flest partier i sitt parlament.
Men antalet partier är inte den enda viktiga faktorn när det gäller att förstå hur ett partisystem ser ut. En annan viktig faktor är vilka typer av konflikter som finns mellan de politiska partierna. Sverige är ett land där ekonomiska vänster-höger-konflikter har varit helt centrala under 1900-talet. De stora politiska konflikterna har handlat om arbetsmarknaden, skatter, välfärdsstaten. På senare år så har den typen av frågor utmanats av framförallt frågor som har att göra med migration, men också andra värderingsfrågor som statsvetare ibland, när man försöker sammanfatta det där, brukar kalla för Galtan-frågor. Gröna, alternativa och liberala strömningar står mot traditionella, auktoritära och nationalistiska. Vad ser vi då i den här figuren? Jo, vi ser att på högersidan, när det gäller de traditionella ekonomiska vänster-högerfrågorna, så är splittringen större när det gäller värderingsfrågor än på vänstersidan. Så bland partierna till vänster är liksom enigheten större när det gäller de här nya typerna av politiska konflikter. Och det kan man väl säga är en av huvudförklaringarna till att trots att de här partierna idag har en majoritet i Sveriges riksdag, så är det de här två partierna som sitter i regeringen. Det går inte att få ihop de här partierna, framförallt på grund av konflikterna i den här dimensionen, snarare än i vänster-höger-frågor. En annan sak vi ser i den här figuren är att det finns ett klart samband mellan de traditionella vänster-höger-frågorna och nya typer av värderingsfrågor. Så att liksom man kan dra en linje från den sydvästra delen av figuren här nere till den nordöstra delen av figuren här uppe. Det vill säga de är korrelerade. En möjlig tolkning av det är att konflikterna när det gäller värderingsfrågor, migration och sådana saker håller på att liksom gå upp i den traditionella vänster-höger-skalan. I Sverige så ökar också sambandet mellan konflikterna i den här dimensionen och konflikterna i den här dimensionen över tid. Vilket är ett tecken på att det möjligen kan vara så att det inte blir två konfliktdimensioner framöver. Jag har klippt in här en bild som visar hur de finska politiska partierna placerar sig på de här skalorna enligt det datamaterial som vi utgår ifrån, som ju bygger på expertsurveys. Alltså ett internationellt forskarteam har vänt sig till forskare från en massa olika länder och bett dem placera ut de här partierna, och sen har man tagit ett medeltal av deras uppfattningar. Den riktigt stora skillnaden mellan Sverige och Finland, men det är ni egentligen bättre än jag kanske på att bedöma, men är hur det gamla bondepartiet har rört sig. Så att i Sverige så har Centerpartiet, det gamla bondeförbundet, rört sig långt ner mot den mer liberala delen av skalan när det gäller de här konflikterna i mer värderingsfrågor. Medan det finska Centerpartiet befinner sig ungefär där det svenska. Oj, vad händer nu? Tack så. Jag vet inte om det här var någon konspiration. Så det finska Centerpartiet befinner sig ungefär där det svenska Centerpartiet började. I övrigt så förefaller det som att de olika partiernas positioner är väldigt lika i Sverige och Finland, åtminstone under de tidpunkter vi tittar på här. Det svenska konservativa partiet Moderaterna är ungefär där Samlingspartiet är. Svenska Folkpartiet, eller Liberalerna som det heter nu, är ungefär där det svenska Folkpartiet är i Finland och så vidare. Men det finns en stor skillnad det har att göra med det gamla bondepartiets position. Okej, så varför är partisystemet viktigt? Jo, en anledning till att det är viktigt att se till hur partisystemet är strukturerat är att det får stor betydelse för möjligheterna att bilda regeringar. Ju fler politiska partier man har och ju fler
ju mer komplexa konflikterna är bland de politiska partierna, desto svårare problem ställs en regeringsbildare inför. Regeringsbildningen blir mer komplicerad. Här har ni en bild som visar hur stort parlamentariskt stöd samtliga svenska regeringar har haft under Sveriges tid som ett parlamentariskt land. Fram till författningsreformen runt 1970 så är det här andelen av andra kammarens ledamöter som tillhörde regeringspartierna. Och efter författningsreformen så är det hela riksdagens ledamöter, andelen av hela riksdagen som står bakom regeringen. Och som ni ser, eftersom den här röda linjen då representerar 50%, så har Sverige i huvudsak styrts av minoritetsregeringar. Det vill säga regeringar som inte har stöd av en majoritet i parlamentet. Undantagen är samlingsregeringen under andra världskriget, koalitionen här mellan Socialdemokraterna och dåvarande Bondeförbundet och 1, 2, 3 borgerliga koalitionsregeringar när de borgerliga partierna har tagit makten och fått majoritet och på så vis se till att Socialdemokraterna inte kunde bilda regering. Men med de undantagen så har Sverige nästan alltid styrts av minoritetsregeringar. I den här bilden så ser ni att Sverige då tillhör de länder som har allra mest minoritetsregeringar i Västeuropa. Ungefär 3/4 av alla regeringar har varit minoritetsregeringar. Här ser vi en jättestor skillnad om vi jämför Sverige och Finland. För i Finland så har minoritetsregeringar varit mycket ovanliga. I Finland finns en, som ni naturligtvis vet, en tradition av vad vi i Sverige skulle kalla blocköverskridande koalitionsregeringar snarare än minoritetsregeringar. All right. En sak vi vet om länder som Sverige och Danmark som har många minoritetsregeringar är att de har starka parlament. Det är ju egentligen någonting ganska paradoxalt det här att en majoritet i riksdagen låter en minoritet styra. Därför att minst ett av partierna som låter en minoritet styra skulle ju kunna så att säga tvinga sig själv in i regeringen. Villkora stödet för regeringen genom att säga jag vill också vara med. Anledningen till att det ändå är så vanligt som det är med minoritetsregeringar i många länder är att i de länderna så är parlamenten så pass starka så att oppositionspartierna, trots att de inte sitter i regeringen, har goda möjligheter att få igenom politiska förslag i parlamentet. Det är bara på det villkoret så att säga som en majoritet låter en minoritet styra. Och det är någonting som jag kommer att återkomma till när jag förklarar tankarna bakom de praktiska förslag som vi lägger fram i den här rapporten. Låt mig då övergå till den del av rapporten som handlar om omröstningar i riksdagen. När man väl har en regering så ska riksdagen stifta lagar och besluta om statens inkomster och utgifter, om budgeten. Och vi har gjort undersökningar av samtliga omröstningar i den svenska riksdagen från 2002 fram till idag. Och det är data som Sveriges riksdag tillgängliggör via sin hemsida för alla forskare som vill använda dem. Jag har inte kollat hur det är med den i Finland i det avseendet. När man röstar i Sveriges riksdag så kan man rösta antingen ja, nej eller avstår. Ibland är riksdagsledamöterna också frånvarande. Skottets förslag. I likhet med i Finland så har Sveriges riksdag permanenta starka utskott som bereder alla ärenden som kommer upp på riksdagens dagordning. Som ni ser här så är det vanligaste när det är omröstningar i riksdagen att riksdagsledamöterna röstar ja. Det vill säga utskottet får oftast stöd för sin linje. Faktum är att om man bryter ner det här på
hur många omröstningar, det här är ju varje knapptryckning som är med i den här figuren så att säga. Om man bryter ner det på hur många omröstningar utskottet förlorar så är det bara några fåtal procent. Så de förslag som kommer fram i riksdagens utskott vinner nästan alltid i riksdagens kammare. De politiska partierna i Sverige brukar delas in, eller framförallt på senare år har de delats in i två stora block av partier som har konkurrerat med varandra om regeringsmakten. Här finns Sverigedemokraterna inte med för att de samarbetar inte med något av de här två blocken. Och vad den här figuren visar är hur stor sammanhållning det är inom de här partiblocken. Och vad ni ser i den här figuren är att under den period mellan 2006 och 2014 när Sverige styrdes av de fyra borgerliga partierna, alltså Liberalerna, Centerpartiet, Kristdemokraterna och Moderaterna, så fungerade de borgerliga partierna nästan som ett parti. Det förekom knappt att de röstade olika i riksdagen. Vad ni ser i den här figuren är att det är en ganska unik period i svensk politik att sammanhållningen är så stor inom en grupp partier. Och väldigt mycket av det politiska spelet i Sverige de senaste åren har liksom handlat om huruvida de här fyra partierna kommer att hålla ihop även fortsättningsvis. Och liksom utmana Socialdemokraterna genom att säga vi är ett färdigt regeringsalternativ som kan ta över tillsammans. Det som hände igår när allianspartierna var oeniga om huruvida man skulle avsätta försvarsministern Peter Hultqvist, det var väl ett liksom tecken på att den här sammanhållningen håller på att lösas upp. Men det ser man även i våra siffror här. Som ni ser så har, efter att alliansregeringen upphörde, så har sammanhållningen minskat i den nuvarande riksdagen. Och om ni hade fortsatt den här linjen, vi hann inte få med det senaste riksdagsåret när vi skrev rapporten, men om ni hade fortsatt den här linjen här så hade den fortsatt lite flackare neråt. Så sammanhållningen bland de borgerliga partierna har fortsatt att minska. Den är tillbaka på ungefär den nivån den var när den så kallade alliansen, det här fasta samarbetet mellan de borgerliga partierna, skapades 2004. Den här figuren visar hur vanligt det är att alliansen, de högerpartierna, röstar med de tre rödgröna partierna och med Sverigedemokraterna. Som ni ser så hade vi en period när vi hade en borgerlig majoritetsregering här för några år sedan när det var väldigt ovanligt att de rödgröna partierna röstade samma som alliansen. Men sen dess, inte bara i den här riksdagen utan redan under förra mandatperioden, så blev det vanligare med samarbete så att säga, mellan höger och vänster om man ser till hur riksdagen faktiskt röstar. Till viss del handlar det där om att många omröstningar så är det Sverigedemokraterna mot resten. Men det är inte bara det. Även om man tar bort de omröstningarna så har så att säga, samarbetet ökat. Vad vi ser här också är att Sverigedemokraterna röstar oftast med de som sitter i regeringen snarare än med oppositionen. Men de röstade lite mer med den borgerliga regeringen än de röstar med den nuvarande regeringen. Men de placerar sig liksom mellan de två stora politiska blocken om man ser till deras agerande i riksdagen. Men något åt höger. Slutligen så ser vi här att vad vi kallar blocköverskridande röstning. Det vill säga att minst ett av de rödgröna partierna röstar på samma sätt som minst ett av de fyra allianspartierna har ökat på senare år. Återigen, redan efter Fredrik Reinfeldts majoritetsregering förlorade sin majoritetsställning i valet 2010. Så vi är tillbaka när det gäller liksom benägenheten för de politiska partierna att inte enbart styras av den här konflikten mellan de två stora blocken på den nivå vi var på i början av 2000-talet. Och den andel av omröstningarna där
en liksom utpräglad så här vänster-höger-logik styr, att ett block står mot ett annat block, har minskat kraftigt sedan alliansregeringens förlorade sin majoritet i valet 2010. Den grundläggande relation, alltså den viktigaste relationen på ett sätt i en demokrati, är ju alltid relationen mellan politikerna och väljarna. Och i det sista empiriska kapitlet i rapporten så tar vi upp en aspekt av hur den relationen ser ut. Så det här studerar vi huruvida de löften partierna ställer ut i samband med valrörelserna sen uppfylls i när riksdagen väl är tillsatt. Det här är de valmanifest, några av de valmanifest som de politiska partierna har lagt fram. Vad vi kan se, och det här har vi med SNS hjälp kunnat lägga till nya data till befintliga data över vallöften i Sverige. Vad vi kan se är att Sverige är ett land, om man jämför med andra länder, som har en stabilt hög nivå på hur stor andel av de löften som regeringspartierna lägger fram i valrörelsen som sen uppfylls. Det vill säga, det partierna lovar att de ska göra, det gör de också i hög grad. Och det intressanta här är att även en minoritetsregering i en koalitionsregering i minoritet som den förra högerregeringen och socialdemokratiska minoritetsregeringar före dess har uppfyllt ungefär lika många löften som den majoritetskoalition vi hade när högerpartierna först tog över 2006. Det vill säga, oavsett vilken typ av regering vi har, så har det hittills varit så att den här, så att säga, kopplingen mellan vad partierna lovar och vad de sen faktiskt gör, den har inte brutits, så att säga. Den är fortfarande stark. Här har vi, det här är en lite messy figur, men här har vi data från internationella studier av det här med vallöften. Här fram hit så har vi en massa olika länder. Tyvärr är inte Finland med, jag ber om ursäkt för det. Det är inte mitt fel egentligen, men så är det. Och här har vi olika slags regeringar. SIN betyder enparti, KO betyder koalition, minoritet, majoritet. En sak som jag tycker är intressant här, det är att den typ av regeringar som vi har nu i Sverige, koalitionsregeringar i minoritet, de verkar kännetecknas av att det är svårt att genomföra vallöften. Svårare i alla fall än när man har enpartiregeringar. Men intressant nog så är det en typ av regering där oppositionen har goda möjligheter att döma av de här internationella erfarenheterna att få sina vallöften genomförda. Vilket antagligen beror på att sådana här regeringar behöver förhandla med oppositionspartierna för att få sin, för att få igenom sin politik. Och då får de liksom bjuda dem på att de får igenom en del av sin politik. Tyvärr kunde vi inte uppdatera det här för Sverige för den senaste mandatperioden. Men en gissning med tanke på att Sverige nu styrs av just den här typen av regeringar är väl att den andel av oppositionens vallöften som går igenom kommer att öka. För som ni ser här, när vi hade en koalitionsregering i majoritet i Sverige nyligen, så var det väldigt få av oppositionens vallöften som kunde genomföras. Antagligen kommer det bli mer förhandlings- och kompromissorienterat i en sån här riksdag. All right. På grundval av de resultat som jag har presenterat här, och också resultat som jag inte hann gå igenom, än så länge verkar det inte som att det tar otillständigt lång tid att tillsätta regeringar i Sverige. Regeringen har inte fallit. Riksdagen fattar beslut om lagar och budgeten. Det finns i den meningen inga tecken på att, så att säga, parlamentets produktivitet ännu har minskat. Partierna i sitt agerande i riksdagen har anpassat sig till det nya läget på så vis att de bygger nya typer av samarbeten, bygger nya typer av koalitioner med andra partier. Och åtminstone fram till den förra regeringen, som var en koalitionsregering i minoritet, alltså en i någon mening svag regering, så har inte kopplingen mellan det partierna lovar och det de sen gör brutits. På
På grundval av de här iakttagelserna så är vi i den här rapporten, om man jag skulle vilja uttrycka det som liksom försiktigt optimistiska. Därför att vi startade det här arbetet för 2 år sedan med ganska stora farhågor om hur den svenska parlamentariska demokratin fungerar. Och den bild vi får i alla fall av det här materialet, det är att svensk politik fungerar. Det är mer inriktat, alltså balansen mellan samverkan och strid förefaller att vara mer. Det verkar finnas mer balans mellan samverkan och strid om man ser på datamaterialet än om man läser tidningarna och ser på tv, om ni förstår vad jag menar. Det betyder inte att den situation vi befinner oss i inte, att det inte finns några risker. Men vår slutsats är ändå att på medellång sikt, på kort till medellång sikt, så finns det inget behov av att genomföra stora författningsändringar för att liksom lösa de problem som Sverige står inför, ändra konstitutionen. Vi tror att det borde gå att få den parlamentariska demokratin att fungera även inom de institutioner vi har idag. Men det finns ändå risker. Jag tror att den främsta risken är att vi ser framåt en period med ett väldigt fokus på det politiska spelet snarare än det politiska innehållet. Väldigt mycket uppmärksamhet på regeringsfrågan snarare än policy. Och en ökad risk för regeringskriser och problem att bilda regeringar. Vi ser 2 scenarier framför oss om man ska ta sig ur den här situationen med stora risker. Det första kallar vi för majoritetsregeringsscenariot. Det går egentligen ut på att Sverige blir lite mer som Finland. Får mer av breda koalitionsregeringar snarare än minoritetsregeringar. Om ni tänker tillbaka till den här figuren med hur många partier det finns i partisystemen i de europeiska demokratierna, så är det bland de länder som har fler partier än Sverige i sina parlament. Är det bara Danmark som har många minoritetsregeringar? I övrigt finns det i alla de länderna en tradition av breda koalitionsregeringar. Det gäller länder som Belgien, Schweiz och Nederländerna bland annat. Det skulle tala för att Sverige behöver liksom överge den här långa traditionen av minoritetsregeringar. Ett annat sätt än att partierna ändrar sitt agerande är att vi i så fall ändrar våra politiska institutioner för att på så sätt öka chansen att majoritetsregeringar bildas. Men på kort till medellång sikt så tror vi ändå att det mest sannolika scenariot är att vi får fortsatt minoritetsregerande. Om man ser på den politiska situationen i Sverige idag så verkar det vara ganska låst när det gäller regeringsfrågan, även om det som våra resultat visar är mindre låst när det gäller konflikter i policy. Men vi tror att det troligen skulle förutsätta att om vi skulle ha fortsatt minoritetsregerande, det tror vi förutsätter en maktförskjutning från regeringen till riksdagen. I Sverige de senaste 3-4 årtiondena så har regeringen i hög grad stärkts i förhållande till riksdagen. Vi har fått ett större regeringskansli och framförallt det som är viktigast här är att vi har fått en kraftigt ökad andel, ett kraftigt ökat antal politiska tjänster i regeringskansliet. Vilket innebär att regeringspartierna får möjlighet att fylla departementen med sitt eget folk, vilket liksom är en stor belöning för den som får ingå i regeringen, vilket vi tror att gör att de politiska partierna är väldigt inriktade på att just komma in i regeringen snarare än att uppnå andra politiska mål. Vi tror att det här är ett specifikt problem när det gäller ett land med många minoritetsregeringar, men det är intressant att konstatera att faktiskt ett land som Finland, de senaste siffrorna jag såg var från 2007, då var det mindre än hälften så många politiskt tillsatta tjänstemän vid de finska regeringsdepartementen än i Sverige. Sen början av 80-talet så har vi haft mycket färre parlamentariskt sammansatta utredningar i Sverige, vilket innebär att i beredningsarbetet, när man tar fram förslag på politiska beslut, så har partierna i riksdagen mindre inflytande. Sverige har blivit medlem i EU, vilket är en utmaning för alla parlamentariska system eftersom det är regeringen som bestämmer hur Sverige ska rösta i ministerrådet, även om man då har processer för att försöka förankra det där i riksdagen.
Och vi har fått en ny budgetprocess som har inneburit att regeringen har en väldigt stark ställning när det gäller att få igenom sin ekonomiska politik. Vi har sett då både 2013 som jag nämnde tidigare och nu den här sommaren att oppositionspartierna har liksom letat efter okonventionella och jag tror lite farliga vägar för att få inflytande över den ekonomiska politiken. Och det hänger samman med att budgetprocessen gör att de har så små möjligheter via mer liksom vanliga politiska processer att få det inflytandet. Så vi tror att om vi ser framför oss en period med fortsatt minoritetsregerande, om vi inte vill göra mer drastiska saker för att se till att vi får mer majoritetsregeringar, då skulle vi behöva se över maktrelationen mellan parlamentet och riksdagen och regeringen på de här områdena. Konkret, fler parlamentariska utredningar. Se till att riksdagspartierna har en möjlighet att utöva inflytande över budgetens innehåll, även om vi fortsatt ska ha en ordnad budgetprocess. Fortsätta värna riksdagens inflytande i EU-frågorna och se till att regeringskansliet inte blir för stort och starkt och inte så politiserat som det är idag. Jag stannar där. Tack så hemskt mycket. God morgon allihopa. Tack så mycket för den här möjligheten att kommentera en mycket intressant undersökning. Jag vill först gratulera alla författarna för att jag tyckte att det här är ett väldigt, väldigt fint paket som bygger på diverse undersökningar och väldigt tydlig rapport med konkreta slutsatser. Så ni får vara glada över arbetet som ni har gjort. Jag vill här lite i början sammanfatta. Presentationen var bra och jag sammanfattar det som jag hur jag tolkar de här resultaten och så kommer jag med ett litet antal, så som forskarna alltid bör göra, med kritiska observationer. Det är kanske mera mina egna funderingar och frågor också till Johannes och författarna att varför har inte vissa demokratidimensioner blivit uppmärksammade i det här sammanhanget. Och vi kan sen diskutera. Ni har säkert funderat på det här. Min analys av arbetet så här i en sammanfattad form är att det pågår en förändring i det svenska politiska systemet. Men att hittills så har de politiska partierna anpassat sig väl till den här förändringen. Så som vi hörde här så har minoritetsregeringar varit typiska för Sverige. Och här har vi en stor skillnad jämfört med Finland. Johannes sa här att fragmenteringen av partisystemet pågår. Och att det som jag tyckte att var mycket intressant var att se hur höger-vänster-dimensionen har varit mera dominerande i det långa loppet för det svenska partifältet eller politiska fältet som en konfliktdimension. Mera dominerande för Sverige än i de andra nordiska länderna. Så som vi hörde här med framtidsutsikter så var det ju att det blocköverskridande samarbetet är en möjlig modell för framtiden som kan förstärkas. Så här väldigt, väldigt kort en sammanfattning. Men sen några kritiska observationer. Här studeras det parlamentariska systemets institutioner. Men utan att studera någonting som jag skulle vilja kalla den representativa demokratins funktioner. Här studeras den svenska parlamentariska systemets institutioner utan att studera hur medborgarna förhåller sig till den här förändringen eller det politiska systemet. Det vill säga utan att studera valbeteende. Man drar slutsatser av partisystemets möjligheter att anpassa sig till förändringen utan att i detta sammanhang granska valdeltagandet, hur aktivt medborgarna tar del i demokratin,
hur de politiska partiernas väljarstöd, inte bara när vi talar om nivåer av väljarstöd, utan också sammansättning av väljarstöd har varierat under åren. Så det här tycker jag att jag skulle gärna diskutera. Kan vi studera och säga att de politiska partierna har anpassat sig till förändringen utan att ta med valbeteendet, utan att i samma paket analysera liksom valdeltagandet i val och de politiska partiernas väljarstöd, utan att studera det lite mer i detalj. Så det skulle jag gärna diskutera lite med Johannes och författaren, att varför, det finns säkert någon orsak till det här. Jag undrar också, en så väldigt viktig förklarande faktor och någonting som står bakom skillnaden mellan det finländska och svenska systemet är ju valsystemet. Valsystemet. Två väldigt olika valsystem, åtminstone i riksdagsval i Finland och Sverige. Vad är valsystemets roll när man funderar på partiernas förmåga att anpassa sig till förändringen? Eller i det stora hela i paketet? Jag tycker att här är någonting som jag gärna hör mera om ni har funderat på det här. Också när man tänker på framtiden och de här framtidsutsikterna så här, som här planeras, hur sitter valsystemet in här? Sen har jag identifierat en annan lucka. Det här är en lucka, medborgarna, valbeteendet, medborgarnas deltagande i det politiska maskineriet. Den enda dimensionen som har med medborgarna här att göra i den här undersökningen som jag hittar här är medborgarnas tillit till demokratin i opinionsundersökningar. Men det är också tillit till demokratin som valbeteendet återspeglar. Så det ska vi diskutera. En annan lucka som jag identifierar är den svenska demokratin i en bredare internationell kontext. Internationaliseringens och integrationens effekter på den svenska demokratin. Det finns väldigt lite om det här. Jag ger några exempel. Här sa Johannes i slutet av sin presentation att när det har med det svenska EU-medlemskapet att göra, så ska man förbättra riksdagens möjligheter att delta i EU-politiken. EU-politiken är för regeringscentrerad. Men jag tycker att det här är ganska smal bild av EU-politiken. Dagens EU betyder en mycket mer omfattande maktfördelning mellan den nationella nivån och EU-nivån än då när våra två nordiska länder anslöt sig till den europeiska integrationen. Så det är en stor bit av det som tidigare hörde till den nationella suveräniteten som nu hör till EU-nivån. Och det är ett väldigt mångdimensionellt politiskt system som vi nu har. Någonting som närmar sig ett federalt system. Så det är inte bara att regeringarna röstar i ministerrådet. Och då ska man se till att riksdagen på något vis är involverad i den här beredningen av de nationella ståndpunkterna. Utan vi har ju ett väldigt starkt parlament också på den europeiska nivån. Vi har under de senaste dagarna följt med en lagstiftningsprocess och formuleringen av parlamentets position. Så vi har ett mycket mer mångfacetterat politiskt system i EU-kontexten, tycker jag, än det som ingår i den här forskningen. Så vi borde på något vis fundera på demokratins, den nationella demokratins institutioner också i en EU-kontext.
Kan vi dra så långtgående slutsatser som författarna här gör utan att vi observerar alla de effekter som den här konkreta maktfördelningen mellan nivåerna i dagens läge inom EU betyder? Ja, mitt svar är att nej, men jag hör gärna svaret från Johannes och hur ni har funderat. Jag vill ge ett exempel på det här. Det är inte bara det att en stor bit av den nationella makten nu utövas på den europeiska nivån i ett system som inte är ett mellanstatligt system enbart, där regeringarna kunde styra och ställa utövningen av makten, utan det är mera mångdimensionellt. Men om vi tänker på partisystemet i Finland till exempel, vi tänker på EU-medlemskapets i det långa loppet effekter på vårt partisystem och partiideologier. Så jag vill peka på två finländska partier vilkas ideologiska och på den vägen också politiska utveckling har klart påverkats av medlemskapet i Europaintegrationen. De gröna är det främsta exemplet på det här. Om här finns representanter för partiet så hör jag gärna om min analys, om ni kan stödja den här analysen. När Finland anslöt sig till den europeiska unionen så var ju vårt gröna parti mer ett vänsterinriktat EU-kritiskt parti. Hörde hemma i den delen av vårt partipolitiska fält. Men medan under EU-integrationen så har ju det finska gröna partiet blivit mera europeiserat och är mera nu centerliberalt, mycket EU-positivt parti. Tillhör säkert våra mest EU-positiva partierna om man tittar på väljarunderstöd. Och jag tycker att det är en fråga, ett resultat av partiets europeisering. Partiet är mycket mer effektivt på den europeiska nivån. Nu blev ju Heidi Hautala i någon undersökning var hon nummer 17 i termer av makt i Europaparlamentet eller någonting. Så med en annorlunda ideologi hade det inte varit lika lätt för det gröna, det relativt lilla gröna partiet från Finland att utöva makt på den europeiska nivån. Så det har varit en europeiseringsutveckling av partiets ideologi. Ett annat parti som vi kan tänka på är det gammalfinska partiet, Samlingspartiet. Av det finska konservativa samlingspartiets anhängare så är ju över 80% sympatiserar med EU. En stor del stöder en fördjupning av Europaintegrationen. Och sen kan vi fundera på att hur detta liksom hur pass väl detta hör eller anpassar sig till partiets ursprungliga ideologier och den nationalistiska, språkcentrerade, dock moderniserade konservativa partiet. Men vi har gått, också Samlingspartiet har gått en lång väg från den ideologiska positioneringen i mitten på 90-talet till dagens moderna, europeiserade konservativt parti. Jag vet inte om det finns forskningsresultat, men vi kan säga, för att sammanfatta det här, så tycker jag att den här internationaliseringsutvecklingen och europeiseringsutvecklingen har mycket mer omfattande konsekvenser för den nationella representativa demokratin än det som ingår här i undersökningen. Det är ju så att man kan inte liksom inkludera allt, och undersökningen är väldigt, väldigt välstrukturerad och klart. Men vissa sådana luckor som på något vis jag saknar att man hade åtminstone kort diskuterat. Och sen om man tycker att de inte
behöver liksom tas i vad man inte behöver uppmärksamma de här, så hade jag gärna hört lite mera om det. Men jag tycker att jag tror att jag slutar här. Jag ser inga stora allvarliga problem. Jag ser en hel del intressanta detaljer. Och som sagt, en av de här för oss finländska statsvetare, en av de här kanske mest intressanta observationerna som vi bör studera också i Finland, har med de här konfliktdimensionerna att göra. Och det är att vi lever nu här i Finland, i ett land som hela tiden har haft, vars politiska fält har haft liksom, har dominerats av flera konfliktdimensioner än det svenska. Det har ju betydelse för partisystemet, det har ju betydelse för allting i en representativ demokrati, och det är en viktig skillnad mellan våra två länder också som vi säkert inte är så väl medvetna om. Jag tackar för uppmärksamheten. Tack. Hej och god morgon. Jo. Här har talat så mycket om parlamentet att jag måste berätta en traumatisk händelse när jag 33 år sedan började på riksdagen. När jag var första dagar i riksdagshuset, det var en äldre kollega från finska notisbyrån som visade mig runt i riksdagshuset. Han visade mig också riksdagens bastu och simbassäng och sa att de är mycket viktiga platser. Och det var mycket trivsamt i bastuavdelningen, och mitt på dagen alldeles tomt, inga människor. Nästa morgon bitti tänkte jag var 25 år. Jag tänkte att det här är mycket bra arbetsplats. Jag tänkte att jag är fresh och effektiv och jag ska ta snabbt en uppfriskande dopp i simbassängen. Och först trodde jag att det var tomt. Det var ingenting där. Men sen jag såg någons huvud i simbassängen. Jag gick närmare och sen blev helt kall i kroppen. Det var Kalevi Sorsa, statsministern, som ensam simmade där. Jag kunde inte backa, utan jag, trots jag ville det, utan jag sa högt god morgon. Och Sorsa svarade. Mycket mera blev det inte för den gången. Det var första gången som jag träffade Sorsa live. Men jag var så hemla nervös också då att jag kunde inte säga mycket mera. Efteråt tänkte jag att vilket läge, 10 minuter med statsministern i simbassängen. Special intervju eller något annat om politik. Men nej, jag kunde bara säga att jag har just börjat här och sen sa jag att vem jag är och sånt. Och Sorsa sa, jaha. Och sen vi där simmade 10 minuter. Alldeles lugnt. Men sen jag tänkte att, men kanske tyckte Sorsa mer om den unga mannen som inte var så pratsam tidigt på morgonen. För han fick ju tala rätt så mycket annars. Ja, om den här själva, eller sen rapporten, men först lite om världen. Om vi tänker att de senaste 30 åren, världspolitiken och människans liv i Finland och i Sverige har förändrats totalt. Förr i tiden, 9-åringar kom till mamma eller pappa och sa att vad ska jag göra? Det är så tråkigt. Det gör de inte mera. För de har inte mera tråkigt. De har så livligt socialt liv. Nämligen i den här mobilen.
och vi vuxna har detsamma. Varför skulle vi lyssna på olika åsikter från olika partier eller politiker när vi får svaret i mobilen och sådana svar som vi själv tycker om bäst? Jag tycker det är tre saker som har förändrat medborgarens, folkets och politikens förbindelser de sista åren. Först livets privatisering, andra internet och tredje mobilinternet. Och det syns i politiken på varje nivå. Och sen till rapporten som gav mig mycket att tänka på. Bra jobbat, ska jag säga. Sverige-Finland jämförelse är intressanta och viktiga. I rapporten Finland sticker ut med ett betydligt större antal partier än andra nordiska länder. Våra 8 riksdagspartier blev just 9 partier, inte riktigt partier. När finländare blev 2 så de är riksdagsgrupp, den här 9:e. Och i Sverige hade man också 8 partier i riksdagen efter valet 2010. Och i rapporten det sägs att den långa perioden med ett stabilt 5-partisystem är således över. Jag är inte säker på. Jag tycker att kanske, jag är inte säker på om politikens stabilitet, att det är inte så beroende om det att hur många partier vi har, utan det är andra saker som påverkar stabiliteten. Blockpolitiken i Sverige har påverkat så att ni har nästan jämnt minoritetsregeringar. I Finland försöker man nå majoritetsregeringar. Det är kanske den traumatiska historien i Finland som gör det att vi vill att regeringen har en stark mandat i riksdagen. I före detta regeringen hade vi totalt 6 partier, så kallad sixpack, i Jyrki Katainens regering. Moderater, sossar, vänster, gröna, kristdemokrater och Svenska Folkpartiet. Okej, till slut det blev riktig cirkus och 2 partier lämnade regeringen, men den satt i alla fall till mandatperiodens slut. Rapporten som vi här talas om är ganska optimistisk. Det sägs att förutsättningarna i och för sig har ändrats, men att de politiska partierna ännu har goda möjligheter att anpassa sig till den nya tiden. Jag tycker det är samma. Men svenska socialdemokrater och moderater måste hitta varandra. Politiken måste gå över gamla blockgränserna. I alla fall måste man ha den möjligheten. Blå-röd koalition eller samarbete. Kanske får vi se i Sverige en stark majoritetsregering där både sossarna och moderaterna är med. Vad tror ni? I sixpack-regeringen lärde vi oss att i mångpartiregering måste det vara en stark och öppen relation eller förbindelse mellan 2 starka partier. I Katainens regering hade vi 6 partier, men blå-röd axeln var den viktigaste kraften.
I nuvarande Sipiläs regering har vi tre partier och Centern, Moderater, är det samlingspartiet, är bärande axel. När det inte är ideologisk klister som håller regeringen ihop måste vi ha något annat. Och det är regeringsprogrammet som måste vara tydlig och precis. Därför tar det också tid med regeringsförhandlingarna. I bästa fall är sådan modell flexibel, ger balanserad politik och visar vart vi är på väg under regeringsperioden. Tack. Om jag börjar med dina frågor, så är det naturligtvis som du säger att ska man göra en sån här rapport så måste man göra avgränsningar. Man måste börja någonstans och sluta någonstans. Alltså anledningen till att vi inte, för du har alldeles rätt i det, vi har inte liksom gjort frågan om medborgarnas delaktighet i demokratin till en huvudfråga här, utan vi startar på något sätt efter valögonblicket, efter att valet är avgjort. Huvudanledningen till det är att den fråga du är intresserad av, den har liksom ställt sig väldigt många offentliga utredningar, i tidigare rapporter från SNS demokratiråd, i forskning som många statsvetare har bedrivit. Vi skriver lite i rapporten att vi tror att det stora intresset för de frågorna lite beror på att man i Sverige har gått omkring och tänkt att de parlamentariska grundfrågor som vi tar upp här i någon mening är lösta eller välskötta, så att säga. Så därför kan man intressera sig istället för att få med medborgarna mer i hur demokratin fungerar. Så det är väl det pragmatiska skälet för att vi gjorde det i valet. Men jag tror du har rätt i att egentligen bör man ju inte dela på de här frågorna. Utan egentligen bör man ju försöka se till hur relationen mellan till exempel partierna och väljarna påverkar och påverkas av spelet mellan partierna. Men det var så vi resonerade i alla fall. När det gäller den internationella kontexten så har du naturligtvis alldeles rätt i det, att det är liksom fel att säga att den enda frågan som är viktig för ett nationellt politiskt system i EU-samarbetet är hur man förankrar i regeringens EU-politik. Jag håller med om din beskrivning av EU som är liksom principiellt en typ av federalt system, även om det är en liksom omstridd fråga det där. Men jag tror att jag skulle vara intresserad av hur du ser på, för våran huvudfråga handlar ändå om hur regeringen och oppositionen förhåller sig till varandra. Och där blir ju liksom frågan om förankringen av regeringens EU-politik direkt relevant. Men det är möjligt, jag antar att vad du är ute efter är att en förskjutning av kompetenser till den europeiska nivån som gör att många sakfrågor så att säga försvinner från den nationella jurisdiktionen gör att det spelet blir annorlunda nationellt därför att liksom föremålet för konflikterna ändras. Jag kanske är lite för färgad av det faktum att jag är expert på komparativ politik och inte internationell politik, men om man ser på en lista över de frågor som svenska väljare bryr sig om när de väljer vilket parti de ska rösta på, så är det vård, skola, äldreomsorg, barnomsorg, sysselsättning. Det här är ändå områden där, även om EU naturligtvis har en stark så att säga, indirekt påverkan, så är det fortfarande nationella kompetenser. Och om man däremot frågar medborgarna hur viktiga är EU-frågor för vilket parti de röstar på i det svenska riksdagsvalet, så är det liksom löjligt långt ner. Det är 0,5% av väljarna som säger att det är viktigt eller något sånt där. Så det skulle möjligen vara några argument för att ändå avgränsa det som vi har gjort. Det är väldigt intressant det här påpekandet att göra att det finländska miljöpartiet tydligen har anpassat sin EU-hållning på grund av ett intresse av att, så att säga, delta effektivt på den europeiska nivån. Jag tror att i Sverige och i många andra länder
är det helt klart så att de gröna partierna har anpassat sin ståndpunkt när det gäller EU-frågor för att de vill vara koalitionspartner nationellt. Så är det helt klart att det svenska Miljöpartiet har ändrat sin ståndpunkt i EU för att de ville gå i koalition med Socialdemokraterna så som de nu har gjort. Så även där är ändå min bild att den nationella nivån liksom är primär i partiernas överväganden. Men det vore intressant att fundera på varför det finländska fallet då sticker ut. Men det var väldigt, väldigt bra synpunkter och jag ser att Mia sitter och antecknar om vad hon ska beställa för nya rapporter framöver. Jag tyckte det var väldigt intressant att höra om dina jämförelser mellan Sverige och Finland och dina synpunkter på vad som krävs för att en koalition ska fungera, möjligheten att man skulle kunna få blocköverskridande koalitioner även i Sverige. Ja, vi har ju med det som ett av våra huvudscenarier att vi kommer att få se nya typer av koalitioner även på regeringsnivå i Sverige. Och det är många liksom, gamla svenska politiker som har sagt att det där är egentligen den bästa lösningen, att Socialdemokraterna och Moderaterna går ihop på något sätt. Möjligen är Moderaterna så vinklippta nu av sina motgångar att det blir svårare för dem nu än det skulle varit för ett par år sedan att gå in på ett sådant samarbete. Jag tror att det som gör att många i Sverige ändå tycker att det har varit en ganska bra modell med minoritetsregeringar är att man har kunnat ha en tydlig ideologisk konflikt inför valen mellan höger och vänster. Men sen har det inte stått i vägen för att man har kommit överens i riksdagen när man väl har fått en regering. Skulle vi övergå till en modell med bredare koalitionsregeringar så tror jag det finns en risk att det elementet av strid i valrörelserna skulle minska. Att det skulle bli mindre tydligt för väljarna vilka alternativ de har. Och så om vi har en liten bias i den här rapporten mot att föredra så att säga, blocköverskridande samarbete i riksdagen snarare än när man sätter ihop en regering, så tror jag det beror på att vi har en bild av att den svenska politiska historien har sett ut så att man har kunnat ha både samverkan och strid på grund av att vi har haft den här modellen. Men det är mycket möjligt att du har rätt och att vi om 5-10 år kommer att se precis den sortens regeringar du tar upp. Tack så mycket för jättebra synpunkter. Tack så mycket. Mitt namn är Mats Löfström. Jag är Ålands riksdagsledamot. Tack för 3 intressanta inlägg. Jag har 2 frågor som jag skulle vilja höra Johannes synpunkter på. Det första är personifieringen i politiken som vi talar ganska mycket om. Annie Lööfs framgång i Sverige, Jimmy Åkesson, vad han har för betydelse för Sverigedemokraterna. Påverkar det här på sikt den parlamentariska demokratin skulle du säga och ökar det volatiliteten i det politiska systemet? Det är min första fråga. Min andra fråga är polariseringen i det politiska systemet och jag upplever att det finns en polarisering också i den finska riksdagen men så kanske inte alltid syns i det komparativa materialet man tillgår i plenumröstningarna utan det kanske mera syns i utskottsarbetet. Och jag upplever där att det är mera my way or the highway. Man går hellre in på en smal majoritet och utnyttjar den i en omröstning och låter oppositionen och andra få skriva en avvikande åsikt till det som kanske inte riktigt syns i det parlamentariska materialet. Men det här är bara en känsla. Jag vet ingenting om det egentligen statistiskt. Men hur upplever du polariseringen i det politiska systemet och också internt i partierna? Om man börjar med den senare frågan så hur det går till i utskotten är lite svårt för statsvetare att studera eftersom Sverige och Finland är 2 länder där utskottsförhandlingarna är hemliga. Vilket jag för övrigt tycker är en väldigt bra idé. Alltså det vore oerhört skadligt om man slutade ha hemliga utskottsförhandlingar. Även om vi skulle få se lite mer av vad som händer då. Vi har ett litet avsnitt som handlar om polariseringen i Sveriges riksdag där vi inte utgår från omröstningsmaterialet utan där vi utgår från surveyundersökningar med de svenska riksdagsledamöterna.
Och då, ett intressant resultat, det här handlar mest om vänster-höger-dimensionen, och jag tror att det kan finnas mer polarisering när det gäller andra typer av frågor, men när det gäller vänster-höger-dimensionen så är det så att säga, den genomsnittliga riksdagsledamoten till vänster ligger inte längre ifrån den genomsnittliga riksdagsledamoten till höger idag än för sig 30 år sedan. Det är snarare så att de ligger närmare varandra, det har gått mot mitten så att säga. Däremot är det så att överlappningen mellan de två politiska blocken är mycket mindre. Så tidigare var det så att det fanns socialdemokratiska riksdagsledamöter som låg väldigt långt åt höger och borgerliga riksdagsledamöter som låg väldigt långt åt vänster. Och så är det inte riktigt längre. Så av de två resultat vi känner till från den amerikanska forskningen, partierna går längre ifrån varandra och de blir mer homogena, så har vi fått mer homogenitet men inte den här glidningen åt vänster och höger så att säga. Och när det gäller personifieringen så, alltså jag tror att en sak som framhålls i amerikansk forskning om polariseringen i USA, som har varit mycket hög på senare år, är att det är liksom farligt för demokratins sätt att fungera om man får permanenta valkampanjer. Så att det inte görs en åtskillnad mellan så att säga, det tilltal man har i valkampanjen och det tilltal man har när man kanske sitter i utskottet. Och det där finns en oro i amerikansk forskning. Och intressant nog är det sånt som Tingsten skrev om redan på 40-talet. Att i den goda demokratin så pratar vi med varandra på ett helt annat sätt när det är val och när vi sen ska komma överens. Jag tror kanske det här med att när politiker får en väldigt tydlig offentlig personlig profil, att det kan liksom bidra till att upplösa den distinktionen mellan de olika roller en politiker har. Men det är bara en liten spekulation som svar på din intressanta fråga. Ja, tusen tack. Filip Hamrodots här. Tusen tack för en mycket intressant utredning. Jag ville ta fram en aspekt som jag tror att det är tillgängligt de facto något orden redan, men i början av din presentation visar du bilden om tilliten till det politiska systemet, vilket är sjunkande trend och en klar sjunkande trend och också lite skrämmande sjunkande. Det här är ju ett fenomen som inte är enbart svenskt utan det finns även annanstans. Och då min fråga är, har ni lite några kommentarer till om orsaken, geografiskt, åldersfördelning, motsvarande? Och ser du att då era några konklusioner där i slutet beaktar den här faktorn? Menar ni att med dessa konklusioner så kan man då så att säga mota den här utvecklingen som ju är skadlig mot demokratin. Tack. Jag kan gå tillbaka till den bilden här. Alltså, en svårighet här är att vi inte har data som går längre tillbaka än 1996. Men i själva rapporten så redovisar vi även resultat från undersökningar som handlar om vilket förtroende människor har för riksdagen. Inte för demokratin som helhet så att säga. Och då kan vi gå tillbaka till mitten av 1980-talet. Och vad vi kan se då är att fram till slutet av 1980-talet så var förtroendet för riksdagen på en liksom hög nivå. Sen föll den i slutet av 80-talet, framförallt i samband med den ekonomiska krisen på 90-talet som ju sammanföll tidsmässigt med den ni hade. Och sen har vi haft den här långa återhämtningsperioden så att säga sen dess. Så vi hade en gång, antagligen skulle det sett likadant ut om vi hade ställt den här frågan ända tillbaka till 80-talet. Det skulle varit samma mönster. Så vi har haft liksom en chock och sen har vi haft en lång återhämtningsperiod. Och så är det lite oroväckande att på senare år så verkar det där ha brutits. Vi har inte man skulle kunna göra mycket mer när det gäller ålderssammansättning och sånt. En sak man kan säga att den här perioden, när det var väldigt högt liksom, nöjdhet för demokratin, det berodde i hög grad på att borgerliga väljare var mer nöjda med demokratin. Borgerliga väljare som då hade en känsla av att Sverige är ett land där Socialdemokraterna alltid bestämmer och nu äntligen har vi fått en liksom, borgerlig regering som kan uträtta någonting. Samtidigt som de socialdemokratiska väljarna liksom inte föll så mycket i sitt förtroende under den perioden. Men alltså det som är lite vi har ju haft den här snabba minskningen de två senaste åren. Men ännu för bara ett par år sedan så var ju nivån
hög, alltså högre. Så, vilket tyder på, tycker jag, att det inte är några liksom långsiktiga faktorer som är omöjliga att komma åt som bestämmer det här. Utan vi tror att det här är en konsekvens av den osäkerhet och oro som har präglat just de två senaste åren. Och det gör, vi tyder också, tycker jag, på att kan man få tillstånd en bättre fungerande politisk process, så skulle människornas förtroende kunna öka igen. Det är min optimistiska bedömning. Hej, jag är ledarskribent på Hufvudstadsbladet. Kan du utveckla lite det som jag tyckte att du sa, att de här skillnaderna i värderingar håller på liksom att gå ihop med de här skillnaderna på höger- och vänsterskalan? Jag ska villigt erkänna att det är mer av en spekulation, men en spekulation som har sin basis i någonting vi vet. Alltså, jag ser det som ett liksom rimligt, troligt framtidsscenario av två skäl. Det första är att den forskning vi har om hur andra konfliktdimensioner har vuxit fram historiskt tyder på att de efter ett tag i Sverige, på grund av att vänster-högerdimensionen är så stark, har liksom absorberats i vänster-högerdimensionen. Om du tar Miljöpartiet till exempel, så när Miljöpartiet kom fram på 1980-talet så lanserade de sig själva som ett parti som stod utanför vänster-högerkonflikterna. Sen har de efterhand liksom helt entydigt blivit ett parti till vänster i svensk politik som ingår i ett vänsteralternativ. Och i den utsträckning det finns partiskillnader när det gäller miljöområdet, så är vänstern väl lite mer orienterad åt det hållet. Inte bara Miljöpartiet utan även de andra partierna. Så det liksom korrelerar med vänster och höger. Kristdemokraterna är ett annat sånt parti som när det kom fram sa att de inte var ett vänster- och högerparti utan stod för någonting annat. Nu är de helt entydigt ett parti till höger. Så det har liksom historiskt i Sverige funnits någon typ av kraft som har gjort att vänster-höger-frågorna alltid har kommit tillbaka. Sen är det också så att om du ser på, vi har ju placerat ut partierna här vid några olika tidpunkter. Det är väl 99, 2006, 2002, 2006, 2010 och 2014. Om du bara ser på statistiskt sett på korrelationen mellan partiernas placeringar i vänster-höger-dimensionen och partiernas placeringar i Galtan-dimensionen vid de här tidpunkterna, så har den korrelationen ökat. Det vill säga, det är mer så att man kan dra en linje genom partierna från sydväst till nordöst än det var för några år sedan. Vilket intressant nog inte är fallet i till exempel Danmark och inte heller i Finland, tror jag. Och det är bara en väldigt enkel observation, men mot bakgrund av den här historiska kunskapen vi har om att vänster och höger brukar alltid komma igen i Sverige, så är det som föranleder den spekulationen från min sida. SNS rapport innehåller några uppenbara paralleller till projektet Demokratins drivkrafter. Och nu inledningsvis funderar jag på en historisk analogi till 1920- och 30-talen. Som har gjorts, Johannes med sina medförfattare har gjort på sidan 186 där, med, under rubriken Lärdomar av 1920-talet. Ni kan alla som har rapporten, antingen nu eller senare, titta och just på det stycke där det finns då mycket om såklart likheter i idéströmningar under 20- och 30-talen och i dagens värld. Men framförallt då en ganska djupgående analys av de här koalitionsstrukturerna och dynamiken bakom de här strukturerna. Hur skulle du, Henrik, som professor i historia, kommentera det här? Tack först för en oerhört intressant rapport som jag läste noggrant. Minst med tanke på att vi har en antologi som fokuserar på 2010-talet som vi kommer att ge ut på engelska, Open Access, förhoppningsvis nästa år. Man kunde säga att i vårt forskningsprogram så har vi, förutom den politiska kultur som här är i fokus, den inhemska politiska kulturen, som en faktor, en drivfaktor när vi talar demokrati, så lyfter vi fram ländernas ekonomiska konkurrenskraft och geopolitiska omgivning. Och vi säger att dessa två andra drivfaktorer också formar den här
den politiska realiteten, så det på ett sätt så fortsätter jag på det var Teija här påminde att de konfliktdimensionerna i Finland och Sverige därför har varit mycket olika. Att en orsak till att man i Finland gärna har föredragit blocköverskridande majoritetsregeringar, att minoritetsregeringar eller blockregeringar har varit, ska vi säga, utrikespolitiskt farliga. Med tanke på att det var något som kunde utnyttjas av Sovjetunionen eller Förenta staterna. Så det är något som vi lyfter fram. Vår period är mycket lång. Så att det är klart att vi inte med samma precision har gått in för att göra de här utredningarna. Det är oerhört intressanta, de här många av era de här analyserna när det gäller hur ofta till exempel Sverige har haft minoritetsregeringar. Men jag gjorde några iakttagen så här just med anslutning till den här kontextens, internationella kontextens betydelse för de här regeringsbildningarna. Om man tänker till exempel på regeringen 1917 eller andra världskrigets samlingsregering eller 1950-talets koalition med bondepartiet 1968, 1991. I alla de här skedena så ser man att det internationella den här spänningen eller ha på ett betydande sätt påverkat den här regeringsbildningen. Så att den här konfliktdimensionen är i Finland också en annan sak som man inte riktigt har greppat i forskningen, är den här frågan om regionerna mot huvudstaden som tycks fattas i Sverige totalt. I alla fall så är det inte en sån, men om man ser på finsk politik så är det mycket tydligt att det är lätt för till exempel hade varit lätt för Centern och tidigare kommunistpartiet eller vänsterpartiet att hitta en gemensam agenda. Så att sen när Janne talade om kanske 1920-talet så kunde man säga att där är också en annan oerhört intressant analysen av paria partier. Ni utvecklar inte så hemskt mycket för att det är ganska kraftigt alltså, uttryck, men jag vet att man har använt den i svensk historieforskning när det gäller att beteckna kommunistpartiet. Och i synnerhet när det gäller Sveriges kommunistparti, så som det hette fram till 1967, så var ju på många sätt en sån som man inte ville beröra. Men det är förstås en politiskt alltför laddad fråga att nu lyfta fram, tror jag. Och jag undrar hur om man skulle kunna göra den här parallellen. I Finland var ju igen det här hur man har hanterat de här så kallade pariapartierna var en annan. Att man har Kekkonen, det här försökte krama ihjäl eller i alla fall kväsa det här yttervänstern. Och så har man gjort också nu på 1910-talet med Sannfinländarna med viss framgång. Jo, Anu, just den här dynamiken med snabba koalitioner och en ännu snabbare upplösning av dem under 1920- och 30-talet. Ser du några motsvarigheter till dagens politik i Finland och Sverige och dynamiken? Historiska paralleller är nog Henriks gebit. Det borde kanske sägas inledningsvis att hela det här projektet består ju mest av historiker. Och jag är den enda udda fågeln här för att jag är medieforskaren. Så jag sysslar med samtiden och inte tittar tillbaka i tiden. Så kanske vill du fortsätta, Henrik, på det här spåret. Jag tycker att på ett sätt så svarar den på din fråga. Ja, det gjorde du. Jag ville mest ha Anus och just det här samtidsmediala perspektiv här. Att hur man i medier har rapporterat och representerat den här dynamiken. Och har man sett på det med oro? Eller hur har man tolkat den? Alltså, det som jag tycker är speciellt intressant är att vi nu lever, alltså det här talet om oro idag, tänker vi är någonting alldeles unikt. Och ändå vet vi av tidigare historieforskning att till exempel 1910-talet var ju fullt med hatretorik i Finland från alla olika håll. Och den offentligheten, om man tänker, då kan man ju inte bara titta på det som trycktes i pressen, utan då behöver man titta på olika sorters källmaterial. Och till exempel Jari Ehrnrooth som har studerat
studera hatretorik just under det årtiondet har ju hämtat fram det här. Men det är väldigt lite i vår medvetande idag att vi tänker tillbaka i tiden i de där termerna. Det som jag själv tycker är intressant, eller jag laborerar med en jämförelse mellan slutet av 60-talet, början av 70-talet i Finland, också kanske i Sverige, alltså hela den här vänstervridningsdebatten. I Finland talar man om reporadio och politisering, alltså tanken om att massmedia och speciellt då TV som mediet som då hade tagit över, alltså som hade då blivit det största mediet, uppfattades som oerhörd maktfaktor, och det som visades på TV ansågs vara någonting som påverkar människor väldigt mycket. Och då tillsattes ju en massa forskare, eller en massa, men till exempel Rundradion då anställde sociologer, beteendevetare, psykologer, började studera det här, att varför är folk så arga och upprörda. Och man börjar tala i väldigt liknande termer som man gör idag om polarisering som ett psykologiskt och affektivt fenomen. Så det är också intressant att när man skriver mediehistoria i Finland så talar man ju så att säga om politisering och därefter normalisering. Förstås, alltså den här termen normalisering är väldigt intressant, för att det handlar ju om att befästa vissa politiska konstellationer och uppnå samförstånd, att det här är normalitet. Så jag skulle liksom kanske inte gå tillbaka till som medieforskare så långt borta som till 20- och 30-talet, utan snarare tänka på det som också Juha tog upp här, alltså den här förändringen av medielandskapet, att i närhistoria har vi en tid då vi hade delvis samma medier som idag, men vi hade slutna mediesystem. Då kunde både så att säga den journalistiska eliten och den politiska eliten fatta beslut om att okej, så här ska vi nu ordna den här offentliga samtalet. Idag är det inte möjligt. Och det är förstås den stora den riktigt stora skillnaden, att det finns inga eliter och grindvakter och portvakter som idag kan normalisera. Och det ställer ju sen, för att återknyta till den här väldigt intressanta rapporten, så det är ju också en omständighet för politikerna och partierna att medverka i. De är med i det här nya landskapet alltid i valrörelse. Och det har också forskare i Finland studera, och politikerna när de blir intervjuade tar upp detta, att egentligen lever man i ständig valrörelse, ska ha kontakt med väljarna ständigt, partierna ska kommunicera ständigt i de där termerna, och det antingen uppstår jätteglapp i förhållande till utskottsarbete, eller sen försvåras det politiska samtalet. Så jag tycker att vi bör söka i Finland åtminstone flera historiska referenspunkter. Bra, och du kom just in på det här, började angöra bryggan till min följande fråga. SNS rapportar fram just det här som har skett, som du beskrev, och det här att man från politikerhåll kanske lägger mer krut numera, och kanske framförallt i Sverige då, Sverigedemokraterna, att ifrågasätta massmediaställning i rapporteringen av politiska händelser i synnerhet, men samhällsskildring överlag. Hurdana resultat har du kommit fram till i din forskning just med tanke på den här frågeställningen? Alltså det fallstudie som jag har tittat på är användningen av alltså egentligen diskursen om polarisering. För att jag tolkar det som medieforskare, så jag tolkar det som tolkningsram. Alltså det är ett sätt att tolka den politiska debatten efterlysa samförstånd. Alltså det tycker jag är väldigt intressant med den här rapporten, är den här utgångspunkten som också Johannes tog upp alldeles inledningsvis, att strid är alldeles nödvändigt för en demokrati. Strid är nödvändigt, men strid är någonting som finländsk offentlighet är väldigt dålig på att hantera. Och det kan man förklara på olika sätt. Att i Finland manas till nationell samling. Och den här maningen till nationell samling tolkar jag har skett via den här oron över polarisering. Och att man så att säga kallar alla, försöker indirekt uppmana alla
politiska aktörer men också medborgare via det mediala tilltalet att söka sig till liksom löst definierad mitten, sån här imaginär mittenposition dit liksom där nationell samling kan uppstås. Och strid är någonting som paradoxalt nog samtidigt ses som det ses som hot eller att det tolkas som att strid handlar om farliga intressen intresseorganisationer, fackföreningar, grupper som har egenintressen framom nationens nationalekonomi eller så vidare. Så den liksom att hantera strid är den där stora frågan som jag tycker också att vårt projekt någonstans landar i och det som försöker vi nu studera vidare att varför är hur är strid nödvändigt, har varit nödvändigt men också är ett ständigt problem som behöver lösas på något sätt. Ja, det är ju intressant den här att precis som Anu säger att det funnits av en strävan att försöka hitta konsensus om majoritetsregering. Det har inte enbart att göra med det här konfliktdimensionen, det utrikespolitiska konfliktdimensionen, utan det har också att göra med vårt valsystem. Att eftersom vi har personval så är det inte helt enkelt möjligt att lova för entydigt det ena och det andra för att dessa riksdagsledamöter har inte heller samma gruppdisciplin som i Sverige. Man kan säga att det gör det besvärligt och det är populism och så vidare. Men det innebär ju att det här som ni använder begreppet lyhördhet är av helt annat slag än om partier sätter upp en lista. Det här är de som blir invalda oberoende av det här. Det som högst på listan blir invald, hur impopulär den här människan är. Ja, man kan rösta bort dem i alla fall. Valsystemet ingår ju också det här i Finland en stor skillnad. Det har ju också en relation till regeringen alltså. Om man har riksdagsledamöter som är mera det här, ja, individuella aktörer i parlamentet så har det ju en helt annan också relation till också sin regering. Och det finns också en mycket betydande skillnad mellan Sverige och Finland och det är det att den svenska regeringen är det inte möjligt att genomföra en omröstning. Men i finska koalitionsregeringar så är det helt normalt att det genomförs omröstningar och inför dessa omröstningar så idkas det intensiv lobbning mellan regeringen och riksdagen. Och det gör ju att till exempel när vi hade den sixpacksregeringen som det var ju praktiken handlingsförlamad. Man kan ju prisa över att den var bred men det fick ju ingenting gjort. Just på grund av den axeln mellan Socialdemokraterna och Samlingspartiet inte fungerade. Att i perioden när man har haft, där kommer vi in på den här en av våra teser om att demokratier globalt sett också, alltså i nationalstaten, förutsätter ekonomisk tillväxt. Att det är ju också en sak som man kan säga att intressanta i Sverige, ni har haft en fantastisk ekonomisk tillväxt. Jag har ju inte, man har uttryckt oro över att det här politiska, det var man gärna just kallade det för oro, det är också en spännande orolig ett adjektiv som används. Man talar inte om tvist eller gräl eller motsättning, man talar om oro. Och det vet jag, man använder inte begreppet i Finland. Men Sverige har ju en fantastisk ekonomisk tillväxt. Att jag tolkar mycket av de här politiska debatterna som pågår idag i Sverige. Inte en politisk debatt, utan en maktkamp. Man liksom positionerar sig inför följande riksdagsval. Och förstås sen är den här stora frågan om hur man ska hantera Sverigedemokrater. Men ännu en sak, och det är det här som Anu lyfter fram, den här nya kontexten för den här offentligheten. Att vi ser ju att nationalstatens guldålder var mellan 1930 och 1980-talet, då statsmakten hade radio- och tv-monopol, kalla kriget också gjorde att det fanns tydliga gränser. Nu lever vi i en helt annan värld. Vilket inte enbart är EU utan också de sociala medierna, de digitala så att kommunikationen sker i helt annan hastighet än den politiska offentligheten. Och det här är ett svårlöst dilemma. Anu, varsågod. Alltså, den här stora frågan, alltså hotbilder för demokratin i Sverige och Finland, så jag
har närmat mig den här frågan via då, medielandskapet och den liksom frågan som förenar Sverige och Finland på det viset att mediemarknaden ändras och medieutbudet utmanas. Alltså ekonomiska förutsättningarna för media har förändrats radikalt. Medieanvändningen har ändrats radikalt. Samtidigt så att säga, det finns geopolitiska makter som är transnationella. Alltså det här Google och Facebook är starkare än EU, starkare än stormakterna i världen och bör betraktas som sådana. Och i det här landskapet då fundera på att vad händer med den här kopplingen mellan medier och demokrati som har tagits för givet. Att det är omöjligt att argumentera man för att vad media handlar om. Så det handlar om information och det är grundförutsättning för demokrati. Diskuterar man hur en demokrati ska fungera så utgår man ifrån att det ska finnas ett offentligt samtal och medierna är delaktiga. Medierna behövs för en offentlighet. Vad händer nu när nationalstater som har varit liksom den förenande faktorn här, deras makt minskar också på det här området. Visserligen fortsättningsvis lagstiftar man ju om yttrandefrihet och man lagstiftar om statsstöd till medierna på olika vis. Men att de här förutsättningarna förändras och sen har vi också lever vi en tid då politikerna i allt högre grad, åtminstone i Finland, utmanar alltså medias legitimitet och politiserar medier och bemöter, alltså tar medierna som en politisk motståndare. Och väldigt mycket i vår liksom förståelse av vad som händer idag så väldigt mycket förklaras med migrationskrisen. Att det är på något sätt helt avgörande. Och det tyckte jag var en detalj i den här rapporten som jag finner otroligt intressant. Och det är den här att när man tittar på de här kurvorna, tillit till demokrati. Att nedförsbacke i tillit till demokratiska institutioner i Sverige. Så det hänger inte samman med migrationskrisen. Så det är inte så. Och det är ju inte bara, alltså det finns annan forskning som bekräftar detta. Att nedförsbacken skedde innan hösten 15. Det har inte studerats i Finland, men i Sverige siffrorna dalar just under, alltså medan Löfven-regeringen tillträder och sen decemberöverenskommelsen, det året. Och det tycker jag är liksom tydligt intressant exempel på att en sån här medial, om man utgår från medial självbild, att vad som händer och vilka debatter som driver vad folk tror på och hur folk ser på demokratins funktionalitet och om det finns anledning till oro. Att man måste titta på andra saker än mediedebatter. Och den här enskilda detaljen tycker jag att vi borde i Finland ta på allvar. För att här är, vi vet inte, det har inte forskats, men hela den politiska debatten kretsar kring detta. Att vi har haft den här traumatiska upplevelsen av flyktingvågen och att nu partierna positionerar sig i förhållande till detta, tolka väljarnas vilja utgående från detta. Det hoppas jag att den här rapporten liksom skulle kunna bli inspiration för finska forskare också. Bra, tack. Henrik, du konstaterar här att en ekonomisk tillväxt är en förutsättning för hållbara, starka demokratier och det här. Ekonomisk tillväxt i en sån här aktiebolagsdominerad ekonomi baserar ju sig på en framtidstro, förväntningar på att det sker en tillväxt i aktievärlden. Och där kan man lätt dra en parallell till politiken och vallöften som Johannes tar upp i sin rapport och SNS i sin rapport och konstaterar att det har de senaste årtionden då skett en ganska dramatisk ökning i antalet, mängden vallöften som politiker ger. Här finns säkert många förklaringar och just tre som SNS-rapport tar fram med är då det här en ökade rörlighet bland väljarna, man är inte kanske lika partitrogen längre, en professionalisering av politiken och en marknadsinriktning av politiken och då
just den medialisering som du Anu tog upp. Hur ser ni på det här? Ja, alltså, det är ju, man måste ju också beakta att de här vallöfterna tidigare, alltså under tidigare årtionden, var alltså redan av kommunikationssynvinkel besvärligare att förmedla. Nu har vi sådana här valmaskiner att medborgarna kan gå in och testa de enskilda, minst i Finland, inte om de enskilda riksdagsledamöter, men i Finland har så testas enskilda riksdagsledamöters åsikter i olika saker. Jag tror att det i Sverige kanske det är partierna. Och där är också en reflekterad den här skillnaden i lyhördhet. Så det tror jag att det är en orsak. Men det var en överraskande och positiv det här resultatet. Att de här regeringarna faktiskt har levererat det vad de har. Det här, det tycker jag är en bra prognos för framtiden. Och jag säger att det är inte enbart på grund av att politikerna har varit effektiva, utan det är också på grund av att Sveriges ekonomi är faktiskt i jättebra skick. Och det är ju någonting som jag tycker våra politiker borde också läsa noggrant. Att vill man vinna val i framtiden så borde man tillsammans se till att man får ekonomin i skick. Men samtidigt om man tänker på hotbilder för demokratin och den här danger of deconsolidation, att ska man vara orolig att tilltron till demokrati som ett fungerande system att göra reformer och genomföra reformer, om den där tilltron krakelerar, om man tänker på finländsk valrörelse så där borde man ju sen försöka finna stöd för de reformer som man vill genomföra. Men argumentationen i Finland är ju det att i blocköverskridande regeringar innebär att valkampanjerna måste vara så ospecifika som möjligt så att man inte låser sig. Vilket sen resulterar i en situation att man genomför enorma reformer som social- och hälsovårdsreformen där man gör saker som man inte alls har argumenterat för i valrörelsen. Och det här är liksom anser jag ett strukturellt problem, och det innebär också sen att det bidrar paradoxalt till en sån här ytlig medialisering där man kör med image och man diskuterar väldigt mycket image och såna frågor som inte har med de här konkreta politiska reformer att göra. Så frågan är hur tänker man då på tillit? Tänker man på tillit till ledarna, till specifika partiledare eller partierna, eller har man tillit då till ett fungerande system? Alltså det blir också svårt att mäta när det blir så diffust mellan så att säga mål och den offentliga debatten som förs. Men ja, låt mig säga bara att jag tänkte säga redan tidigare att i och med att den här en offentlighet som inte som där man manar till nationell samling och där konkreta reformer inte debatteras och där många politiker, alltså det här misstro mot medier, jag försöker återknyta till den fråga, att där många politiska partier, inte bara sannfinländarna, inte bara liksom antisystemelement i några partier, utan bredare liksom vedra misstro mot medierna, så det alltså på något sätt, det finns en naivitet, menar jag, att man inte tänker att i Finland finns liksom ingen krismedvetenhet, att det här eventuellt kan erodera tilltro till hur demokratin fungerar. Och det tyckte jag var väldigt bra när Lars Truedsson, som kommenterade på den här Delmi-undersökningen som Jesper Strömbäck och med medförfattare publicerade häromveckan. Lars Truedsson sa liksom att vad innebär det för demokratin och tilltro till medier om medier alltid ändrar åsikt efter att politiken ändras? Att vad är medias funktion idag i det här landskapet? Nu har vi ju fokuserat på hur politikerna och partierna fungerar i det här nya landskapet. Men var står medierna? Att i det här nya läget behöver ju både medierna hitta ett sätt att argumentera och ta i beaktande att situationen har ändrats. Man är inte heller längre ett slutet system, men också sen politikerna behöver börja argumentera för systemet. Och i Finland saknar vi ju den här offentliga försvarstalet för demokratin. Och det är liksom snarare politikerna går omkring och talar om hur dåligt det funkar. Och det här är en stor skillnad, menar jag, mellan Sverige och Finland. Bra, tack. Henrik, sammanfattningsvis, du är projektledare för demokratins drivkrafter. Ett projekt som nu är på slutrakan.
Hur ser du på såna här forskningsprojekts betydelse för demokratin i våra länder, i Sverige och i Finland? Och är betydelsen av mer då uppdragsgivar inriktade rapporter som just den här som Johannes har nu berättat om här, så är den annorlunda jämfört med så här mer grundforskningsinriktad publicering som ni gör? Jag skulle inte säga att det är egentligen någon stor skillnad mellan, alltså, det är viss mån också grundforskning, men det är också makrohistoria, makro, alltså sociologi som vi håller på. Så det, och det är ju, jag menar, akademiska forskare som har skrivit det här. Och precis som vi så skriver vi också ett, ja, i ett politiskt landskap. Vi kan inte isolera oss från, det finns ju vissa försiktiga formuleringar här när ni pekar ut till exempel att beteckningen av Sverigedemokraterna som högerradikal går inte riktigt att försvara om man ser på hur de placerar sig i den här axeln, men att ni vill inte gå in på den här begreppsdiskussionen. Och det tolkar jag som en politisk försiktighet, för vilket ju kanske är felakt, men det behöver du inte kommentera. Men så har vi också en annan, jag tycker alltså att det här passar jättebra ihop och vi behöver mer sån här forskning. Just sådana här som det här beställs på det här sättet. Men man kan ju säga också att vårt forskningsprogram är också en beställning. Alltså det här bakgrunden till var ju det att man önskar att vi skulle det här sätta igång ett forskningsprogram eller projekt som handlar om Finlands 100 år som självständig republik. Vi tyckte att det här var tråkigt att fokusera bara på ett år. Att vill vi det här lyfta fram någonting som är intressant och väsentligt i Finland på 1900-talet. Förstås självständighet, det brukar man ofta säga att i Sverige talar man om demokrati. Det är det första ordet som man tänker på. I Finland är det självständighet. Men nu tycker vi att nu när vi har varit självständiga 100 år så kanske vi skulle kunna också börja titta på det här andra ganska viktiga, det vill säga demokrati. Så jag tycker att de här två och många andra ska fortsätta. Tack Henrik och tack Anu. Det här var en värdig avslutning för vår diskussion. Nu har vi cirka 10 minuter tid för frågor och svar här från publiken och de tidigare medverkande. Varsågoda, ordet är fritt. Ja, nej, ni kan nog stanna här också. Har det varit så här fullständigt uttömmande diskussion redan nu eller är alla bara så hungriga och vill och äta lunch? Men ni måste stå ut med ännu i kanske 30 sekunder. Jag vill passa på att göra reklam för en utbildningsdag som ordnas här på Hanaholmen för blivande diplomater och ministerietjänstemän här i Finland. Som den här är öppen för allmänheten också, den här utbildningsdagen. Och den handlar då om Nordenfrågor och bland annat kriskommunikation och krishantering. Ur ett nordiskt perspektiv, hur diplomater och ministerietjänstemän jobbar med sånt. Och som sagt, det äger rum 22 september och sista dagen för anmälan är idag. Så om ni är intresserade av det här högkvalitativa programmet så gå in på vår webbsida och titta på programmet där och anmäl er. Och före vi går och äter lunch, som för övrigt serveras här i restaurang Johannes, andra våningen, till självkostnadsbetala i baren där i Johannes där uppe, så vill jag passa på att tacka publiken, tacka alla medverkande här, och framförallt Johannes och Teija och Juha och Henrik och Anu och SNS för strålande samarbete, Helsingfors universitet, Svenska folkskolans vänner och Kansalaisforum som har varit med och det här ordna det här tillsammans med oss här på Hanaholmen. Tusen tack.